välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra en fantastiskt god blomkål- och broccoligratäng. Och vad är det som gör den här så god? Jo, den gratineras i en krämig bechamel. Jag har ganska mycket knaperstekt bacon i som ger väldigt mycket smak och sälta. Och så toppar jag den med massa parmesan, riven mozzarella. Ja, den är fantastiskt god. Om man kan säga att en blomkål- och broccoligratäng är lyxig, då är den här det. Nu väljer jag att använda både broccoli och blomkål. Jag tycker att det är gott. De har lite olika smak såklart. Och det är väldigt snyggt till färgen. Och de här kommer få gå ner i saltat vatten. De ska verkligen inte bli mjuka. De ska bli lite så här al dente. För sen ska de ju gå in i ugnen och gratineras. Och då tillagas de ju ännu mer. Så ner en liten stund. Lite hårda. Upp. Ner i ugnsformen. Och sen lägg på resten. Skär ner baconet och sen så ska jag knapersteka det. Och sen kommer jag lägga på det på blomkålen och broccolin. Och sen ska jag göra bechamelen och det är en klassisk sås gjord på smör, vetemjöl, mjölk, grädde. Och sen i det här fallet så använder jag lite kokspad från broccoli och blomkålen. För att det ger ganska mycket smak till den här gratängen. När smöret har smält så har jag i mjölet och jag brukar faktiskt ta av det från plattan för att koka det och jag har det i mjölk eller vätska, då börjar det tjockna direkt och jag vill ha lite kontroll så jag håller den borta från plattan och sen börjar jag med att hälla i mjölken. Viktigt är väl då att inte köra på full värme utan att det här får gå ihop först och sen småputtra ihop för så fort den börjar koka då går den ihop. Så jag i kokspadet och därefter grädden. Och så rör jag hela tiden så att den inte bränner i botten. För det är väldigt lätt gjort. Så rör och när det börjar bubbla då kommer man se så här att men nu börjar den tjockna. Och vill man ha en tunnare sås, ja, då tillsätter man mer vätska. Jag skulle säga grädde för att det är gott. Och vill man ha en tjock, ja, då är man sparsam med vätskan. En perfekt middag alla dagar i veckan. Och vill du också göra det här receptet så hittar du på köket.se. Ha en strålande dag. Hej då!